Hej och välkommen! Känner du igen den där känslan? Du vet att du borde plugga, men det känns helt oöverstigligt. Bara att öppna boken känns som ett jätteprojekt. Idag ska vi prata om varför det blir så och framför allt vad du faktiskt kan göra åt det med en förvånansvärt enkel metod. Okej, tänk dig det här scenariot. Du vaknar, du vet att tentan närmar sig. Du tänker, idag måste jag börja. Men vad händer? Du plockar upp mobilen. Bara scrolla lite, jag börjar sen, tänker du. Och vips, en timme har gått. Och den där lilla klumpen i magen, den börjar växa, eller hur? Den här känslan, den handlar faktiskt inte om att du är lat. Inte alls. Det är en helt vanlig psykologisk reaktion som vi kan kalla för motivationsfällan. Det är alltså inget fel på dig, utan det är bara så våra hjärnor fungerar när de ställs inför en viss typ av stress. Ja, precis så här är det. När uppgiften, som att plugga till tentan, känns alldeles för stor och luddig, då slår hjärnan bakut. Den väljer liksom den enklaste vägen just nu, den som ger minst ångest i stunden, vilket ironiskt nog är att inte börja. Och det skapar ju bara mer stress i längden. Okej, så det var problemet. Men nu till det viktiga. Vad är lösningen? Låt oss titta på en superenkel men otroligt kraftfull metod för att ta sig ur den här fällan. Vi kan kalla den för en-sak-metoden. Alltså titta på det här. På vänster sida har vi fällan. Jag måste plugga idag. Det känns som ett enormt oklart berg man ska bestiga. Men till höger har vi nyckeln. Jag ska bara kolla upp en grej. Ser du skillnaden? Vi byter ut det där enorma, läskiga berget mot en enda liten hanterbar sten. Det är ett mentalt skifte som gör all skillnad. Så vad kan en sån här grej vara då? Jo, det kan vara precis vad som helst som är litet och konkret. Typ att slå upp en enda definition. Eller reda ut skillnaden mellan redogöra och analysera. Eller varför inte bara läsa igenom en enda slide från föreläsningen. Något som du känner tar max 5 minuter. Och det här leder oss till en så viktig insikt. Vi måste omdefiniera vad det ens betyder att plugga. Det handlar om att hitta de där små, korta stunderna i vardagen. De där tidfickorna som vi alla har. De här mikropassen kan faktiskt vara mycket mer effektiva än att sitta i timmar på biblioteket. Du sitter på bussen på väg hem, eller hur? Istället för att scrolla, ta upp kurslitteraturen som en pdf i mobilen. Sök på ett begrepp du funderat på. Läs 2 stycken. Klart! Eller när du står och rör i en gryta. Slå en signal till en kursare och fråga du, jag fattar inte det där med anknytningsteori, kan du förklara på 1 minut? Det är ju också plugg. Och det här är poängen. Det här räknas. Att plugga behöver inte betyda 3 timmar i sträck i ett tyst rum. De här korta, fokuserade mikrostunderna är precis lika mycket plugg. Och det bästa är att de hjälper dig att komma över den där första jobbiga tröskeln. Det är så ofta det är så här, eller hur? Ett helt ämne kan kännas totalt obegripligt. Men så hittar man den där ena lilla pusselbiten som saknas. Och plötsligt, klick! Allt faller på plats. Ångesten får ofta saker att verka mycket mer komplicerade än de är. Ibland är det en förklaring på 2 minuter som löser allt. Okej, så låt oss zooma ut lite. För den här metoden handlar om någonting större än att bara lära sig ett begrepp här och där. Den handlar om att helt ändra ditt förhållningssätt till plugget. Exakt så. Sikta på rörelse, inte perfektion. Målet är inte att bli expert på 5 minuter. Glöm det. Målet är bara att komma igång. Att skapa en liten rörelse framåt. Varje gång du gör det här, varje gång du klarar av en liten grej, så får du en liten belöning i hjärnan. Det minskar stressen och ökar känslan av kontroll. Och den känslan, den är verkligen guld värd. Här är ett superkonkret tips du kan börja med direkt. Efter varje föreläsning, skriv ner en, och bara en, sak som du inte riktigt hängde med på. Bestäm dig sen för att det är din ena sak att kolla upp dagen efter. Inte hela listan, bara den där enda saken. Och det här vill jag verkligen att du tar med dig. Om du kämpar med det här så betyder det inte att du är dålig på att plugga. Det är inte något fel på dig. Det betyder bara att du håller på att lära dig ett nytt system som funkar för just dig. Så, nu tänker jag avsluta med en direkt utmaning till dig. Glöm den där oändliga att göra-listan för en stund. Fokusera på en enda sak. Vad är den där lilla pusselbiten som du kan lägga på plats redan idag?